Här vankas det mot full pott. Nej, den här sitter bra, ja. Jag har mitt över. Ja. Jag har väl? Nej, jag kan ta det själv. Den har nog lite fina. Är du med, Danny? Ni får sitta och glo på fartyg sen, han fiskar. Det var kaxigt sagt. Ja. Ja, en fin båge på gång, Morgan. 6 stycken. Den leker med oss. Han dominerar sjön, grabbar. Mm. Kom ihåg han vi pratade med för många år sedan. Ja, vad kör ni med? Vitgick. Han körde med mask. Oj. Nu snurrar vi här. Jag behöver komma till dig. Tack, det är då. Den var då fin, va? Det känns som det är hända någonting med linjen. Den är tjock. Ja, nu kommer han. Grattis! Den var stor, den var 3 kilo.